allihopa och varmt välkomna till mitt kök. Idag jag ska göra en riktig fresh och enkelt förrätt. Kanske idag du har många gäster kommer över för middag och den här ceviche är perfekt för den. Jag har mycket ingredienser, jag har lite fisk, lite fresh ingredients som lime och lite apelsin, socker, chili, tomato. Men jag börjat att hacka upp en rödlök. Just nu ceviche är jättepopulärt över hela världen. Den ceviche är en riktigt god marinerad fisk. Det kommer från Peru, Sydamerika, och det är jättefresh att göra. Det är marinerad fisk i lite limejuice och lite apelsinjuice, och jag älskar den. Jag har hackat upp min rödlök så det är jättetunn. Och nu jag vill ta alla av den lök till en skål av iskallt vatten. Den iskallt vatten tar ut en stark smak från den rödlök. Och nu efter sen jag vill ha en jättemild smak. Jag ska hacka upp min fisk för den ceviche, men jag har havsabborre. Om du vill ha en annan fisk, det är okej, men det är viktigt att du har färsk fisk. Och det har en MSC-mark också. Jag hackar upp min fisk till 2 centimeter bitter. Jag vill inte ha min fisk ramla sönder, så det är bra att 2 centimeter bitter. Rymmer den fisk med lite salt så fisken blir fast. Och under tiden jag vill hacka upp lite chili. Och jag vill ta ut den ljus från lime och apelsin också. Och blanda med lite socker. Mm. Nu det doftar så jättegott i den kök. Jag har mycket fräsch smak från apelsin och lime och påminner mig om sommar. Blanda så söker lös sig och sen ta in den chili och blandera upp. Och jag vill hacka upp lite tomat nu och ta allting i den skål mixat med den lök och allting blir färdigt. Jag har allting färdigt nu så jag vill marinera min fisk i den marinad. Jag vill lämna den för 10 minuter och sen jag vill sluta med lite korianderblad och den lök och allt vill bli klar. Den här recept är perfekt att förbereda. Du kan lämna den fisk i den marinad för en tag och jag tänker din gästa vill älska den recept. Nu är ceviche redo att serveras upp. Jag vill sluta med lite koriander, men det vill bli absolut perfekt. Jag hoppas du vill prova den recept. Om du vill hitta den recept hittar ni på mittkök.se. Ha en trevlig helg och lycka till med middagsbjudning. Hej då!